Sam is the hero next door. Sam har just kommit hem från arbetet. Men han verkar visst vara på väg ut igen. Här är vi! Hej farbror Sam! Åh, så ni är redan klara? Ja, på väg mot äventyr i vildmarken. Ja, jag är klar på ett ögonblick. Var la jag hammaren nu någonstans? Farbror Sam? Här är den! Åh, ja visst ja. Åh, vad har jag gjort för att förtjäna detta? Jag vill bara ta en kopp te och så måste jag gå ända hit och hämta tepåsarna. Så, var ju min teburk här? Nalle? Och full med hål dessutom. Nalle? Åh, du milde himmel, Nalle, nu kommer du hit genast, hör du? Vad är det, mamma? Vad det är? Ferdinand, hur tog du dig in i burken? Hur tog han sig in i burken? Tror du inte att jag förstår hur han kom in? Ta det lugnt, Nalle. Förlåt, Sam. Du ska nog få för Ferdinand. Nalle, kom hit! God morgon, Doris. Otäcka lilla kryp! Skrämma upp mig så där. Menar hon Nalle? Förlåt, vad sa du? Just det. Ja, här har jag en liten lista. Hoppas du har allting. Naturligtvis. Korvar. Ägg. Bönor. Ska ni ha party? Nej, inte riktigt. Utflykt då? Ja, det kan man säga. Vad blir det? 34,30. Varsågod. En chokladmilkshake. Dunder. Man surplar inte här, Nalle. Torelli, du är så världsvan. Ja, visst hör du, jag vet det. Dålig halsen, ja? Han låter nästan som en groda. Hejsan, Ture. Jag tänkte väl att du var här. Vi skulle vilja ha skjuts, Ture, till Pandy Lane, tack. Jag bara tog en snabb kopp te här. Är jag sen? Ja, jag tror att vi kan åka här nu. Jag ska bara... min mössa! Mamma mia! Den hatt, hoppa! Ja, hör du hatten. Stanna här nu, va? Stopp nu! Hör du, kom hit nu! Ja, hallå! Hallå nu! Tack för liften, Ture! Ja, ett ögonblick hörni. Jag skulle kunna hjälpa er här och sätta upp tältet, Sam. Ja, jag tror nog vi klarar oss, Ture. Ja, så. Det går på ett kick. Ja, en gammal fjällrev som jag, vet ni. Ja, sådär ja. Det är en pinne till här bara. Ja, jag tar det lugnt, Ture. Ja, jag ska ta en titt här inifrån. Det är snart klart, ungar. Ta det bara lugnt. Typiskt. Behöver du en ny, Sam? Var kommer du ifrån? Ja, jag vill hjälpa till. Tack, Nalle, men vi behöver ingen hjälp. Hej! Help! Vad är det, Ture? Det är ett vilddjur. Löst här inne. Hjälp! Ferdinand! Nalle? Ferdinand! Hoppa inte i vattnet!
Nå, nej, nej. Hoppas han kan simma. Vi ses, Ture. Hej då, Nalle. Doris är väl orolig för honom. Då så, ska vi tända elden kanske, hörni? Och laga till benarna? Ja, precis som riktiga cowboys. Jajamensan. Tändstickor. Såna här ska man vara försiktig med, barn. Och så, matlagningsdags. Åh, titta, Ture. De har glömt en sovsäck. Vi måste nog vända tillbaka. Åh, typiskt. Vad gott det ser ut. Jag är utsvulten. Hörde ni? Ture kommer tillbaks. Snart kommer han ingenstans alls. Motorn låter inte särskilt frisk. Det här låter inte bra alls, Ture. Vad är det som har hänt? Nej, jag vet inte. Ja, det ser inte bra ut. Ja, jag har en eldsläckare i bussen. Ja, det är bra, Ture. Flytta på lite, ungar. Det här ordnar jag. Ture, ta och leta upp en telefon och ring brandstationen. Ja, teet är klart, chefen. Jaha, vart bär det hen, tro? Fordonsbrand på Pandy Lane. Alla på plats, chefen. Då så, framåt. Sådär, nu är det ordnat. Ja, de är på väg nu. Men, vad är det här? Vad har du där, Sam? Kollat oljan nyligen, va? Ja. Du glömde att ta ut trasan. Åh, typiskt. Sätt igång, brandsoldat Elvis. Nåväl, vad har vi här nu då? Lite trassel med en tygtrasa, chefen. Men det är ordnat nu. Jaså, min san. Ja, då bär det väl hemåt igen då. Oj, oj, titta på tältet. Du store tid. Ta fram brandslangen. På med vattnet. Vatten på. Bra gjort, män. Lasta utrustningen. Åh, farbror Sam, vad gör vi nu? Ja, det är färdigkampat för er del, skulle jag tro. Ja, säg inte det. Lite senare på Sams bakgård. Middagen är färdig, ungar. Härligt, äntligen. Mums, supersmarrigt. Och för den långa, kyliga pontipandinatten, något alldeles särskilt. Värmeflaskor. Idag är det en speciell dag för en av brandstationens tjänstemän. Jaha, stiligt om jag får säga det själv. Så är en prydnad för brandkåren. Utseendet är ju viktigt när det gäller massmedia. Ja, chefen har blivit helrudig, Sam. Shh, Elvis. Undra vad han sysslar med. Och man ska aldrig leka med tändstickor. Nej. Det ska låta kraftfullare. Och aldrig någonsin leka med tändstickor. Ja. Och, just det. Brandsoldat Sam, brandsoldat Elvis. Och vad kan jag hjälpa er med? Mår ni bra, chefen? Ja, jag tror det är någonting med åldern, ja. Förlåt? Jag förberedde mig bara inför mitt framträdande i riket inifrån. Wow, du ska bli tv-stjärna, chefen. Det låter inte illa, chefen. Jag kanske ska be om en autograf nu, va? Innan ni blir en diva.
Ja, naturligtvis så kan du senare, brandsoldat Sam. Bråttom till studion. Vad synd att vi inte har någon tv här, chefen. Ja, ingen fara, brandsoldat Sam. Se här, jag har tagit hit Doris lilla portabla tv. Vad bra. Och helt schysst. Bella tänker inte heller missa programmet. Behöver du hjälp, Bella? Åh, du kan ha dammtorka den om du vill. Vi vill ju se brandkapten Stål tydligt ju. Hoppas att denna där tv fungerar nu bara. Alla kommer hit för att se Stål, ni vet. Konstigt. Måste vara vind, ja. Mamma mia! Hjälp! Che cosa? Det är en råtta! En råtta? Fegisar, fegisar! Jag inte tycker om råtta! Fånga den! Fånga den! Men äsch, det är ju ingen riktig råtta! Titta! Åh, det där är en leksak! Hallå? Så, du har fått fram tv nu, Bella. Fungerar den? Naturligtvis. Titta bara. Åh, det snöar. Italiensk tv, eller? Il televisione japansko. Då tar vi och kollar lufttrycket i däcken då. Så, Jupiter, min vän. Lite mer luft, kanske? Jag ska bara torka fönstren nu, Sam. Gör det, Elvis. Åh, kom igen nu då. Upp med det. Ah, den sitter ju fast. Ja, nu vet jag. Hammare. Pontypandys brandstation. Kan jag hjälpa till? Ture. Hej. Vad är det? Ja, bussen har stannat och jag får inte igång den. Ja, det kan ju vara vad som helst. Hur funkar växelspaken? Vad är det för något? Spaken som man växlar med, alltså. Åh, hjälp nu då! Stopp! Alltså, jag drunknar! Hallå! Hallå, stopp nu! Stopp! Det kan vara antennen. Ja, absolut. Bra, Nalle. Gå runt lite med den. Mer åt vänster. No, åt höger. Så ja. Nej, vänta. Upp lite grann. Bra, fint. Stå helt stilla nu. Bravo, Nalle. Bravissimo. Nalle? Åk på du bara, Ture. Annars missar du ju intervjun. Hoppas att du klarar det, Ture. Hallå, hjälp mig då, Sam. Jag måste visst gå nu. Ser ut som Elvis behöver hjälp med något. Okej, Elvis, jag kommer hjälp! Nu. Hjälp! Vad är det som hjälp står på då? Hjälp mig! Det är kranen, alltså. Den har satt fast, va? Och jag liksom, jag menar helt enkelt... Nu det börjar. Och nu ska vi få veta hur brandsläckning och förebyggande av eldsvåda går till. Får vi en varm applåd för brandkapten Stål från Pontypandy. Tackar. Vilka är de vanligaste orsakerna till eldsvåda, Stål? Kapten Stål. Jo, man kan inte vara nog försiktig. Mamma mia! Otroligt, tvn exploderar. Det är på eld! Ring till farbror Sam. Okej, det ordnar jag. Tänkte väl att en utländsk tv inte skulle fungera. Och vi rycker förstås fint, vi har inte missat programmet nu. Wow! Tror du jag skulle kunna vara på tv precis som chefen? Var tyst nu. Men var så säker på att när alarmklockan ringer så tar det bara sekunder för Pontypandys brandkår att rycka ut. Ja, det stämmer det, chefen. Brinnande tv-apparat på Bellas café. Alla på plats, Sam.
Då så, framåt! Tillbaka allihopa. Det här ordnar brandkåren. Elvis, stäng av huvudströmbrytaren. Håll er på avstånd. Ja, strömmen är av, Sam. Sådär, ja, Bella. Nu är det släckt. Grazie, Sam. Utländska maskiner. Jag kommer väl inte för sent? Åh. Jaha, ja, här har ni mig. Hej, chefen. Så du uppskattade mitt framträdande, Sam? Ditt fram... Ja, och det gick alltså så skulle. Ja, var och en gör som han kan, ni vet. Mitt lilla tal har kanske avstyrt både en och annan. En liten eldsvåda i Pondy Pandy. Är det någon som vill köpa ett signerat foto? Idag har Nalle hittat ett nytt användningsområde för sin mors tomater. Mina damer och herrar, den makalöse Nalle! Nallissimo! Tjena, Nalle! Hoppsan! 17 också. Nalle, var är du, min lilla gullunge? Nej, vad har du gjort med mina tomater? Jonglerat. Jonglerat, min son. Har du inget bättre för dig så kan du gott städa butiken. Mamma. Otrolig manik, va? Det är en metalldetektor. Titta här bara. Staketet är av järn. Den ger utslag för allt som är gjort av metall. Man kan hitta begravda skatter. Wow, här är något. Vi gräver upp det. Undrar vad det är. Det kan vara ett antikt mynt. Och vi blir miljonärer. Äsch, det är bara en rostig konservburk och en gammal gaffel. Inte precis någon skatt. Bättre lycka nästa gång. Varför måste jag alltid städa i butiken? Jag vet. Jag leker riddarna kring runda bordet. Ja! Här har vi Lancelot. Alltid redo att bistå en jungfru i fara. Attack! Mamma! Mamma! På brandstationen håller man på med den obligatoriska månadsstädningen. Vackra saker, de här gamla mässingshjälmarna. Ja, kom in. God morgon, chefen. Vad vill ni, brandsoldat Sam? Jag vill bara säga att jag tänker... Men varför har ni bomullstussar i öronen? Ursäkta, chefen, jag hör inte. Jag har bomullstussar i öronen. Jag sa, varför har ni bomull... Jo, jag tänkte pröva sirenerna, chefen. Bra, brandsoldat Sam. Hej, Elvis. Håller du fortfarande på? Ja, nej, du vet, hyllan, den blev precis färdig här. Ja, just det. Ja, fortsätt du bara. Då så, Jupiter. Nu ska vi kontrollera sirenerna. Det där var det här ögat. Blockera inte ingången, hjärtat. Knuffas inte, jag ser ju inget. Vid Jupiter. Det var med en stilig hatt du har skaffat till den, Nalle. Sam, kan du hjälpa oss, tror du? Ja, man brukar ju ha blomkål i kastrullen, Doris. Inte barn. Ja, det är ingen större skillnad i det här fallet. Vilket lustigt. Ni kanske tycker att det är lustigt, men det gör inte jag. Mamma mia, la mucho stupido bella, dumma, dumma, dumma bella.
No. No, no, no. No, no. Hej, Bella. Vad är det som har hänt? Precis allting har hänt. Jag hittar inte nyckel. Inte komma in på café, nej. Inte servera te, nej. Inte få pengar. Ingen fara, Bella. Vi hjälper dig att leta. Vi har farbror Sams metalldetektor. Du kom den vägen, va? Jo, men... Det kommer härifrån. Det börjar brännas. Varmare, varmare. Det är kokhett. Det låter som vi hittar nyckeln. Ah, intelligento bambino. Mucho gracias. Mamma mia! Ni stickade en spaden i rör? Var inte så lyckat. Det var en vattenledning. Bäst att ringa brandkåren. Ni säger ni ger mig nyckel. Ni ger mig dusch istället. Förlåt, Bella. Mamma. Nej, det är ingen idé. Nu vet jag. Nu vet jag precis. Tänker du såga huvudet av honom? Nej. Jag plockar bara undan lite. Kom upp här, Nalle. Här upp. Mamma, vad tänker ni göra? Såja, Nalle. Sam är brandsoldat och det är ingen fara. Det enda som behövs, det är lite såpa. Ja, bara han inte får din näsa. Ja, just det, ja. Helt riktigt. Såpa, just det. Ja. Knip ihop ögonen, Nalle. Såja. Då gör vi ett nytt försök då. Okej. Ja, ja, jag drar. Då drar vi. Okej, lite hårdare till. Ja, ja, jag drar. Så. Hårdare, chefen. Oj. Min hylla. Oj. Brandlarmet, mina herrar. Alla på plats, chefen. Då så, framåt! Åh, det var turen att jag köpte en papper och handduk i affären förut. Och de kommer nu! Öppna luckan till vattenledningarna här, Elvis. Ja, visst jag. Det ska ske. Just det, öppna luckan var jag. Hitåt, brandkapten Stål. God middag, Bella. Buongiorno, Sam. Middag, Bella. Gudars skyddning! Brandsoldat Elvis, om du ville vara så vänlig att stänga av vattnet nu. Jaha, bra gjort, Elvis. Vem? Jag? Sådär. Röret är lagat och övertäckt igen. Nu borde det fungera, chefen. Brandsoldat Elvis, vattnet! Ja, det är av, chefen. Slå på det! Ja, visst ja. Vattnet är på, chefen. Vattnet på... Se upp med vad ni sätter spaden nästa gång, barn. Åh, Sam. De bara ville hjälpa lilla Bella. Vi letade efter Bellas nyckel. Och så var röret som gick sönder. Detektorn började pipa. Precis så. Se efter vad du har i fickan, Bella. Hela denna tiden nyckel var i min ficka. Tja, olycka händer ibland, ja? Jo, verkligen, Bella. Det är lördag morgon i Pontypandy. Sara och Janne tänker hälsa på Sam eftersom det är hans lediga dag idag. Sam! Pow! Poot!
Clamp! Robotmästarna slår tillbaks! Robotmästaren, vad är det för någonting? Men det är ju filmen vi ska se idag. Har du glömt bort det? Naturligtvis inte. Jag förbereder mig lite just nu med min nya popcornmaskin. Mega häftigt! Super! Jag ska just bygga den färdigt. När börjar filmen? 2. Och då har vi gott om tid. Nu är det så, förstår ni, att det här är förbjudet område. Ni kan inte komma in förrän jag är klar. Ta lite saft och kakor i köket. Vi ses senare. Brandsoldat Elvis och Ture anmäler sig för tjänst. Det är en relativt okomplicerad uppgift och du, brandsoldat Elvis, tar befälet. Och, ja, just det. Ja, tack, chefen. Ja, jag vill alltså att ni ska fylla Jupiters vattentank från brandposten som finns i korsningen av Nygatan befälet, och Lane. Med högsta möjliga fart, är det uppfattat? Ja, visst, utan tvekan. Ja, men sätt lite fart nu då. Alla på plats, Elvis? Ja, då så, Ture. Framåt! Åh, Nalle, vad fin du är i din cowboyutstyrsel. Du påminner om en filmstjärna. Mamma. Mamma. Jag hörde diligensen komma. Men det är inte diligensen, Nalle. Jag undrar varför de har så bråttom. Nej, men se så nu, Nalle. Mamma har mycket att stå i. Väg och lek med dig nu. Okej, partner. Vi ses på Rodeon. Alltså, om jag drar den här kabeln genom XM-integratorn så... du är ett geni, brandsoldat Sam. Framme, Ture. Avstigning. Skynda på nu då. Fort, fort. Okej då. Slå på vattnet. Vattnet på, chefen. Ja, sådär ja. Ja visst du, den är full nu. Stoppa slangen. Jag menar, slå vattnet, Ture. Vattnet av, chefen. Bra, då slår vi igen butiken. Ja visst, vet du, finemang. Det här går jättebra. Ponty Pandy, brandstation nästa. Ja, men hör du, vänta på mig nu, Elvis. Den drömmeln. Ja, det är alldeles för långt att gå. Upp med dem. Ja, men Nalle, vad gör du här? Precis vad jag tänkte fråga dig, Sitting Bull. Sheriffen, jag väntar på mina krigare. De som rånat tåget i morse. Och du är deras hövding. Du är arresterad, Sitting Bull. Nej, vänta nu lite, Nalle. Sluta nu här. Du låtsas ju bara. Ja, men det är inte jag. Och jag har en nyckel. Ja, tack ska du ha, Nalle. Hur går det, farbror Sam? Ja, det är ganska snart klart. Ja, ganska snart i alla fall. Åh, vilken fan!
fart. Rapportera, chefen. Jobbet klart på halva tiden också. Åh, mycket bra, brandsoldat Elvis. Utmärkt. Men var är brandsoldat Ture? Ja, han är... jag ska just hämta honom. Det går på ett kick, va, chefen? Inga problem, du alltså. Du har lyckats igen, Elvis. Jag följer med den här gången. Åh, du milde tid. Halva Ponty Pandy verkar stå i brand. Farbror Sam? Jag kommer nu. Åh. Ja, dörren har visst kärvat fast. Åh nej. Vad var det? Jag har nog öppnat L63 lite förstärkt på uppvärmningsaggregatet. Vad menas med det? Ja, att det kommer för lite luft i acceleratorfläkten. Och vad betyder det då? Ja, att det blir en hel del flumbig fikration. Jag ringer brandkåren. Jag avskyr slösa bort tiden. Se till att det inte händer igen. Jaha, var vi här nu då? Handklovar. Farliga saker, Nalle. Nummer 99 från HK, kom in. Ja, ursäkta Tur. Jag blev lite överentusiastisk. Jupiter 999 här, över. Ja, det är klart slut. Jaha, nödsituation på Grindvägen 3. Person inlåst i ett skjul. Grindvägen 3? Ja, det låter bekant. Det är bekant, Elvis. Det är Sams adress. Full fart! Ja, men jag då? Åh, inte en gång till. Åh, titta Ture. Jag hittar nyckeln. Äntligen skyndar på. Farbror Sam är inlåst i sitt skjul. Se så, brandsoldat Elvis, skynda på nu. De är här, farbror Sam. Det är ingen fara. Judas skymning. Det ser allvarligt ut. Ta skydd allihopa. Ner med huvudet. Ja, här är popcornen nu. När sa ni nu att filmen skulle börja? Busschaufför Ture har just kört dagens första pass och ser fram emot en kopp te, lugn och ro på Bellas café. Nå, hej Sara och Janne. Ska ni gå och handla? Ja. Vill ni ha lite lift? Vi går gärna. Det går snabbare än när Ture kör. Ja, som ni vill, mina vänner. Vi ses senare. Hej då, Ture. Vi ses, Ture. Hoppas jag inte missar bussen nu. Nej, där har vi Ture. God morgon, Sam. Till Doris, tack. Ja, det ska bli. Förresten, vet du vad klockan är, Sam? Nej, jag har inte min klocka på mig. Jag kunde inte hitta den i morse. Nalle, nu kommer du hit ögonaböj. Men vad är det här, Nalle? Nej, det är mitt öra. Och vad har jag på mina öron? Papiljotter. Jag menar, när jag går ut mitt hjärta, då har jag örhängen. Ja, men du går ju aldrig. För sista gången, vad har du gjort av mina örhängen? Jag? Ingenstans, mamma. God morgon, Doris. God morgon, Sam. Har Nalle gjort något bus igen? Det kan du tro. Han skäl som en korp. Han har stulit mina dyra diamantörhängen. Kan du tänka dig? Ja, de dyker nu upp någonstans, Doris. Ja, jag vill ha en Ponty Pandy-bladet och en nötkola, tack. Varsågod, Sam. Nej, Nalle! Åh, vänta bara tills jag får tag i dig! Ja, hej då, Doris. Åh.
Hej Sam Bella. Jag hör att du tappar din klocka, Sam. Ja, just det. Bra ursäkt om man är sen. Det är konstigt. Jag tappar mitt finaste halsband. Och Doris diamantörhängen är försvunnen också. Kara mia! Vi har bara en tjuv i Pontypandy. Korvar och bacon, pommes frites och lök, toppa med ägg så har du Elvis specialare. Värdefulla saker försvunna. Jo, men det mest värdefulla föremålet måste ju vara min tjänstemedalj för lång och trogen tjänst. Ja, just det, chefen. Ja, allt bara försvann. Okej, så vad säger som måste till att min specialare försvinner, eh? Ja, bara det smakar bättre än sen. Åh. Jaha, tackar. Tackar. Nu försvann visst något mer. Ja, vadå? Korven? Nej, aptiten. Det är förfärligt. Saker försvinner bara plötsligt. Det där är en tjuv. Hur ska det här sluta? Vi får lov att ringa polisen. Åh, hej på er. Hej, vi vill ha lite potatis och morötter, tack. Åh! Min eld! Står på låg! Du milde! Inga problem, det ordnar vi. Du har 90 000, vilken tjänst önskas? Brandkåren, tack. Jaha, ja, vad bär det här nu då, tror jag? Spiselsvåda på Bellas café. Alla på plats, chefen. Då så, framåt. Lugn bara, Bella. Vi ordnar det här. Inget kafé, inga pengar. Åh! Ja, det är verkligen en spiselsvåda. Inga problem. Vi har allt vi behöver. Och så vatten. Brandsoldat Elvis, handpump. Elden är släckt. Och en handpump, chefen. Bra! Riktar du? Det kan vara eld kvar uppe i skorstenen. Uppe i skorstenen, brandsoldat Elvis. Och på väg, chefen. Vad är det, Elvis? Jag vet inte, alltså, men Sam, det är något som... Jag vet, jag kommer inte längre upp, alltså, det... Nej, jag tar väl en titt i spegeln då. Vad är det för något, brandsoldat Sam? Vad är det du ser? Det är något som blockerar skorstenen. Jag kanske ser bättre från taket. Ja, just det. Ja, det är helt riktigt. Man kanske ser lite bättre från taket. Bäst att ta med fickradion. Bra tänkt, brandsoldat Sam. Jag går genom takfönstret. Ah, så där är jag. Ja, se. Nu ska vi se vad vi kan se här då. Det är ju helt becksvart. Hej, farbror Sam. Hej, Sam. Var försiktiga nu, Sam. Jajamensan, det ska jag. Ja, och tänk om han ruckar på tv-antennen. Aha, nu ser jag problemet, ja. Brandsoldat till brandkapten Stål, över. Brandsoldat Sam, kom in. Allt som behövs är en ordentlig knuff, chefen, över. Elvis, det behövs bara en ordentlig knuff. Det är uppfattat, över. Ett. Två. Tre. Tre. Oj, oj, oj. Oj, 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 oj.
Ja, du måste nog flytta nu, Ered. Min son, har man sett på maken? Mina diamantor hängen. Mitt halsband. Min medalj. Och min klocka. Så, det var en av fågelbo som blockerade skorsten. Precis, och ett kråkbo till och med. Kråkor tycker om blanka saker. Jag visste ju förstås att det inte var Nalle, mammas älskling. Han gillar bananer, va? Ja, hur så? Nalle, vänta du bara! Mammas lilla älskling. Luften är klar och frisk i Pontypandy idag. Men inte så länge till. Jag kan se löpsedlarna framför mig. Underbarn från Pontypandy uppfinner makalös stinkbomb. Världen chockad. Nu ska vi se vad som händer när jag blandar den blå vätskan med den gröna vätskan. Juhu! Ture! Åh, hej! Hur mår du, Doris? Vackrare än någonsin, min son. Åh, Ture! Kvinnotjusare där. Nej, ja, det stämmer. Jo, du, Doris. Pontapandys gosskör ska sjunga ikväll. Har du lust att gå och lyssna på dem med mig? Åh, Ture! Ja, jag vet inte, menar jag. Ja, jag antar att det kanske går. Jo, ja, det går väl för sig. Härligt. Jag hämtar upp dig 7. Ta på dig finklänningen, Doris. Åh, han är så manlig. Så där, det är fixat, chefen. Du bytte förgasare, förmodar jag. Nej. Det är nya tändstift, allt som behövdes. Ja, just det, ja. Ja, jag tycker ändå att vi borde ta en testrunda efter lunchen för att verifiera reparationen, eller nej. Jo, visst, om chefen tycker det. Bolognese, bolognese, kom och smaka på Elvis pasta. Elvis pasta smakar, doftar underbart. Ja, du. Bolognese, bolognese. Ja, det här är vad jag kallar en lyckad bolognese. Det var lustigt. Det luktar inte som den brukar. Undrar vilket gastronomiskt mirakel Elvis bjuder på idag då? Ah, du milde, sannoliken aromatiskt. Nästan som... ruttna ägg. Ska vi inte ta en provtur med Jupiter nu kanske? Och hoppa över lunchen? Ah, en utmärkt idé, brandsoldat Sam. Vänta nu lite här. Hallå, va? Vad ska ni nu då? Hallå? Jag menar, lunchen är ju färdig nu. Det här färgmedlet blir pricken över hit. Tala närmare, håll telefonen in till din mun, för jag råkar vara både döv och stum. Stoppa gärna hela luren i din hals, för annars hör jag faktiskt inte något alls. Ture! Ja? Varför har du så fin kostym? Jo, jag ska gå ut med Doris ikväll, så jag vill se lite proper ut. Till havs, kan du inga popsånger, till havs. Nej, men bussen läcker! Va? Åh, nej. Aj då, du har rätt. Ja, det är olja. Inte illa. Jupiter går som smort nu, chefen. Ja då, jag visste att tändstiften skulle göra susen. Ah,
där har vi ju Ture. Åh, vad nu då? Jag kan inte styra. Gudars skymning! Åh, du milde. Åh, nej. Oj, det var nära ögat, chefen. Dags för en ny reparation. Farbror Sam! Ja, det är ingen fara med mig, ungar. Sam, hur gick det med er? Ja, vi klarade oss fint, Ture, men hur är det med dig? Jag halkade bara lite. Ja, det är bussen som läcker lite olja. Och du tog dig ett litet oljebad, ser jag. Ja, vi får väl ta och boxera bort Morgan lite senare. Det är nog bäst att inte köra mer med nu för tillfället. Ja, det låter nog vettigt. Tyvärr, ungar. Nu kommer ni inte till stan. Oh. Men, vi skjutsar tillbaka er alla tre till Pontypandy i Jupiter. Åh, tack, farbror Sam. Kanon! Dags att göra lite mer stinkbomber. Alltså, röd blandas med grön. Vänta, ta nu. Var det grön med blå? Eller vänta, var det blå med röd? Ja, du Doris. Du blir rena drottningen med en gnutta läppstift. Lite puder nu bara, så... ja. Och så ett stänk av parisisk mandelblom. Nej, nu du luktar mer som ruttna ägg. Nalle? Ge mig den där kemilådan! Åh, vad gör du? Hej mamma, ska du gå ut? Må, luktar gott. Jag ska visa dig hur en örfil luktar, Nalle! Åh, 17 också! Mamma! Ja, det är en möjlig brand rapporterat på Doris butik i Pontypandy. Är det uppfattat? Över? Uppfattat! Jupiter 999 på väg. Klart slut. Full fart, brandsoldat Sam. Doris! Det brinner, ja! Det kommer från Nalles sovrum. Det ska snart vara ordnat, Bella. Mamma är kvar där inne. Brandkapten Stål, jag går in. Kan vi hjälpa till? Jag håller undan bara. Det var inte meningen, det var en olyckshändelse. Lugn bara, Nalle. Sam räddar henne. Det är bra. Mamma mår bra. Släpp ner mig. Sådär ja, Doris. I säkert förvar. Säker kanske. Men titta hur jag ser ut. Jag kan väl inte gå på konserten så här. Inte jag heller, Doris. Men Ture, vad hänt? Nej, jag tog ett dopp i oljan bara, du. Ja, här kommer lunchen. Det luktar i alla fall som pasta bolognese. Ja, visst, och den smakar som pasta bolognese också. Men jag var inte riktigt säker på om färgen är precis som den ska vara. Jag tror nog att en annan kock såg till den detaljen.